Ja, vad sa han? Han sa många goda ord. Låt barnen komma till mig. Idag är det barnens fest. Här tillsammans med alla generationer på Kids Corner. Och jag tog med mig några stycken. Och nu ska de få sjunga tillsammans med Lennart Henriksson. Varsågoda! Jesus leading out our day. Jesus leading increase our day. Jesus leading out our day. Jesus leading increase our day. Jesus leading out our day. Jesus leading increase our day. Jesus leading out our day. Discover his emblem. Paulus och Silas. De var ju på vägen, var i Filippi, och det skulle de ha ett torgmöte, hade de tänkt. Det blev inte så, för de kom i fängelse istället. Så var det inte tänkt. Och då kan man tänka, om vi skulle komma till den situationen att vi skulle ha något möte och så kommer vi i finkan, och skulle vi bli väldigt sura. Vi skulle skriva på våran Facebook och våran blogg och twittrat, och vi skulle gå till evangelisternas fackförening och klagat. Paulus och Silas gjorde inte det. De gjorde det bästa av situationen. De satt längst in i fängelset. Och det var, står det i Bibeln, att när det var mitt i natten och skulle de be aftonbön. Och då gjorde de det. Och de lovsjöng Jesus Kristus. Honom som vi gör en manifestation för här idag. Och då hände det. När de sjöng hans lov skakade hela fängelset. Och dörrarna öppnades och kedjorna föll av. Och de som var där blev fria i namnet Jesus. Amen! Det är fantastiskt. Vi får höra det berättaren. Och Jesus.